Jag tänker man vill vara krispig, va? Vill vakna morgon och känna, idag är jag lite krispig, lite nyfiken, lite sugen på livet, va? Lite här fan, då ska det bli gött med kaffe. Det är viktigt att jag och du ger akt på att vårt liv inte kanar in i någonting som vi ska genomföra, utan att vi gör oss påminna om att våra liv är någonting, det är ett äventyr vi upplever. För det är så lätt hänt när det är som det har varit med överrockar av oro och osäkerhet. Att man blir tvungen in i genomförande under vissa perioder. Det är ingen snack om saken. Man blir tvungen in i att liksom ligga lågt, inte ta risker och genomföra. Få saker gjorda, leverera nyckeltal etc. Och nu tänker jag, nu är det pandemikickout. För om det är så att vi ska ha såna här lite mer eller mindre rationella typer av restriktioner på oss lite här och där under flera år, då är det viktigt att du och jag bestämmer oss nu ikväll för att jag ska leva under resten av den pandemiska verkligheten. För jag kan inte vänta med att leva tills dess att varenda restriktion är borta och dess att allting är glasklart för all framtid. Utan nu gäller det att börja mitt i osäkerheten och ge sig ut i äventyret. Och det är det som resten av kvällen ska handla om.